jeg skriver, så er jeg nok mest opptatt av å få en form på det uttrykket som det er noe som presser på, og noe jeg vil uttrykke, og så skrivingen handler om å finne en form til det. Så jeg tenker nok kanskje ikke så mye på leseren mens jeg skriver. Nordisk litteratur er altså for de flestes vedkommende altså opstået i dialog med hele verdens litteraturen. Og jeg har jo ofte sagt, jo mere lokal du er, desto mere global bliver du. Så det har mange nordiske forfattere har meget stærk forankring i deres eget, men vi har en meget bred horisont. Ja, det är en kvinna. Hon heter Lisa Mattei. Hon förekommer till och från i de andra romanerna också, men nu har hon hamnat på Säkerhetspolisen sedan flera år, där hon är operativ chef då för verksamheten. Det är hon som är huvudperson i romanen. Ja, det är första gången jag har en kvinnlig huvudperson i någon roman. Och vi ser hur det faller ut. Man tänker ju kanske mer på att det ska kunna läsas och förstås då. Fordi hvis en bara hade skrivit allt rätt ut, så ville det ju bli väldigt springande privat, och så mycket av det handlar om att finna en form, tror jag. Hvis vi ser att folk i alla de nordiska länder, det är 23 miljoner. Og hvis du sammenligner det så med andre steder, England eller Tyskland, så ser du altså, at kvaliteten hos os er meget høj. Jeg hedder Leif G.V. Persson, og just nu er jeg på Kulturafton i Helsingør. Mitt navn er Christine Næss. Jeg hedder Einama Gudmundsson, og jeg nyder festivalen her. Det er ikke første gang jeg er her, og jeg håber ikke sidste gang.